God morgon! Idag ska vi göra petitjouer. Fluffiga små munsbitar som vi kommer fylla med dulce de leche och chokladmos. Man kanske tänker att petitjouer, det låter krångligt. Men det är inte det. Så vi drar igång direkt och börjar med degen. Degen är superenkel och man gör allting i en kastrull. Så jag kommer börja med lite vatten, smör, salt och socker och bara blanda det i kastrullen. Jag använder vatten i det här receptet. Man kan också använda mjölk, men jag tycker att det här receptet är enklast och jag lyckas alltid med mina petitjouer. Nu drar jag av kastrullen från plattan, vispar i mjölet. Sen så drar man på den på plattan igen och rostar degen ordentligt. Sen drar vi av från plattan och låter det svalna några minuter. Och så vispar man i ett ägg i taget. Jag är nöjd med degen, så nu fyller vi en spritspåse och så spritsar vi små toppar på ungefär 2 matskedar styck. Sen bakar vi dem i ugnen 20-22 minuter och öppna inte luckan, för då kan de sjunka ihop. Medan petitjouerna bakar, då fixar jag den enkla chokladmosen. Man blandar kakao och socker med grädde in i kylen 15 minuter. Sen vispar man upp den här till en perfekt krämig mos. De känns helt perfekta, så här lätta, luftiga. Nu får de här svalna helt, gärna på plåten så att man säkerställer att de inte kommer sjunka ihop. Sen kommer vi fylla dem med dulce de leche som är karamelliserad mjölk och den här chokladmosen. Så enkelt var det att göra den här chokladmosen. Blanda alla ingredienser, in i kylen, vispa, klart. Nu skär vi av topparna på petitjouerna, fyller dem med dulce, chokladmos och så avslutar vi med lite florsocker. Petitjouer med dulce de leche och chokladmos. Den perfekta lilla munsbiten. Receptet det hittar ni på köket.se. Ha en underbar dag!